Uppgift 6. Bestäm gränsvärdet så har vi A där. Limes av 8 subtraherat 2H. H närmar sig 1. Så kan vi 8 subtraherat 2 multiplicera med 1 så har vi 6. Vi tar B. Har vi limes av 2H upphöjt till 2 är därmed 6H. Dividerat med 2H. När H närmar sig, jag kan ta den då, precis. Det kan vi inte sätta direkt som vi gjorde med A. Vad vi kan göra är, ja, faktorisera lite kanske. Så har vi limes av, om vi har 2H då, så har vi H kvar där. Addera med 3. Dividera med 2H. När H lämnar sig, närmar sig, inte lämnar sig, närmar sig 0. Så har vi 0 addera med 3. Så får vi 3 som är limes på det.